Du har säkert hört mig prata varmt om Encore Networks 4G-routrar tidigare. Och det som gör de här routrarna så unika, det är inte bara routern i sig, för många tillverkar 4G-routrar, utan det är den molntjänsten som finns bakom som heter enCloud. Jag tänkte snabbt visa dig hur du kan göra ett skräddarsytt mail som talar om signalstyrkan för en specifik router avviker från vad som borde vara normalt. Häng med! Då ska jag visa hur du går tillväga för att skicka ett skräddarsytt mail om signalstyrkan blir för dålig i din Encore Networks router helt enkelt. I molntjänsten så går man in under Rules och sätter upp en ny regel till att börja med. Jag kommer att kalla den här skicka mail i dålig signal. Här är då frågan, ska vi skicka den till alla som ingår i vår grupp? Jag har satt upp en grupp som heter Digital Signage AB. Vi lägger in den att bara skicka där. Vi har ingen starttid och vi har ingen stopptid. Vi går då vidare, väljer här att skicka till en speciell hårdvaruprofil eller till alla devices. Jag skickar den till alla enheter i gruppen därför att oavsett vilken typ av hårdvara du har så kan du använda den här typen av inställning. Och här väljer vi då till exempel att det kan vara två stycken olika förhållanden. Här kan vi sätta att det kan vara RSRQ. Och RSRQ ska inte gå under ett värde på 19. Då kan man säga att man inte har någon signal alls. Så att jag sätter den på 17. Och sen så tar vi nästa värde och vi kan ta RSSI. Och så säger vi att den får inte gå under 100. DBM. Då vill jag att någonting ska hända. Och det jag vill göra, det är att jag vill göra en typ av action för det. Jag kan ha en system alert som du talar om i den här panelen eller i den här molntjänsten vi inloggar i. Jag tror att de allra flesta väljer att de har någon form av notification och här har vi e-mail och vi kan då skicka den till mig och vi kan skicka den varje gång det här förhållandet då uppstår. Det vi då vill göra, det är att vi kan då göra ett skräddarsytt e-mail och så skriver vi så här, OBS. Då tar vi fram vad enhetens heter och här kan vi då bara dra och släppa. Så, och så kan vi skräddarsy e-mailet så. Så när vi har gjort det här mejlet, då kan vi då skapa upp den här regeln så att den skickar mejl. Men vi skulle också kunna, om vi ville det, göra någon form av åtgärd här. Vi skulle till exempel kunna starta om routern. På det här sättet så får man en extremt dynamisk felrapportering och möjligheten att ha en router som är helt autonomt installerad där någon form av avvikelse automatiskt gör att routern startar om eller att den skickar ett meddelande om att man till exempel behöver byta antenn. Man kan då övervaka om routern till exempel byter mellan två olika basstationer eller hoppar mellan olika LTE-band till exempel. Så det är inte svårare än så här och så klickar man på Add Route så kommer den att läggas till på de enheterna som du har valt. Den här molntjänsten den kostar futtiga 30 kronor per månad om du har en router från Encore Networks. En extremt prisvärd investering om du frågar mig. För mer information om enCloud om Encore Networks routrar så besök vår hemsida www.enduo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Saknar du någon information så slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej!